Kom mer sang. Ja, det hörs det. Okej, då har vi kommit till vem som har vunnit idag Olympic Day idag. Och vinnaren på första plats kommer Norge. Stor applåd! Så vinnarna som kommer att få fram här och få emot sitt pris som är ett diplom, en tillskjuts av Niklas och en medalj. Så kan Marcus komma fram. Och Christian. Hej, Celine. Ja, Celine. Alexander. Celine. Magnus. Har vi någon Magnus här? Nej, det är sko, ikke? Celine, stop. Esben. Bengt. Har vi någon Bengt här? Nu må jeg følge lidt her. Nu skal de der garanteret over badet. Nå, Celine, hvor skal du hen?